10, maxfastighet slott. 2 Iggy Boko för nummer 1 Alfas Kennedy. Som tredje nummer 4 Mr. Rapid. Som fjärde nummer 3 Digital Crunch tillbaka om Forza Rapida. Bra start från nummer 12 Cobon som finns som sjätte häst. Olsson i täten med 2 Iggy Boko. Som tredje häst stannas på nummer 7 Dennis Deccansteia. Fjärde utmaning för 14 Kennedy. Som första häst i andra spår ser vi 3 Digital Crunch. Femte utvändigt 15 Ribot. Femte invändigt 6 Eika som framför sig 5 Forza Rapida. 500 meter gick på en 16,6 med 2 Iggy Boko ledning. Som sjätte häst i andra spår nummer 9 Ackerman. Sjunde utvändigt 10 Iron Nivat. Åttonde utvändigt avslutar i andra spår gör 11 Indra Secret. För nummer 1 Alfas Kennedy. Diskvalificerad nummer 1 Alfas Kennedy Joakim Lövgren. Och jag har ledarskifte i täten 3 Digital Crunch. Men nu på utsidan nummer 12 Cobo. 12 Cobo är då i ledningen efter en första varv för honom kring en 13,3. Som första sena spår är nummer 14 Kennedy. Andra utvändigt 15 Ribot, tredje utvändigt 9 Ackerman, fjärde utvändigt 10 Iron Nivat tillbaka om Intra Secret. Tredje invändigt för 2 Iggy Boko, fjärde invändigt 7 Dennis Deccansteia. Femte invändigt 4 Mr. Rapid. I hans rygg nummer 5 Forza Rapida, 6 Eikas. Jeppson avslutar på innerspåret med 13 Vici och Hots. 12 Coldbone, Magnus Hein Gunnarsen. Vi är strax in på slutvarvet var 14 Kennedy på utsidan. Andra utvändigt för 15 Ribot i ryggplanen 3 Digital Crunch. I tredje spåret stöter hon nummer 11 Indra Secret. 850 meter kvar till mål. 12 Coldbone leder. Kennedy på utsidan, Ribot i andra ut, Lennarsson i tredje med 11 Indra Secret. Vad gör Goop i andra ut? Han lyfter ut 15 Ribot. 12 Coldbone, 14 Kennedy på utsidan, Ribot där bakom. 2000 meter på en 14,6 för 12 Coldbone. Med Kennedy på utsidan som andra häst i andra spår fortsatt då. Nummer 15 Ribot i tredje 11 Indra Secret. Ryck på redan nummer 3 Digital Crunch. Tredje invändigt för Iggy Boko. Vi har 350 meter kvar till mål. 12 Coldbone leder. Kennedy på utsidan i tredje Indra Secret. Med som andra häst i tre spår 8 Infinitus. Tredje invändigt för 2 Iggy Boko fastlås just nu 15 Ribot. I ledningen nummer 12 Coldbone. I tredje då nummer 11 Indra Secret. 11 Indra Secret har grepp i mitt i banan. Invändigt försöker 3 Digital Crunch via open stretch. 11 Indra Secret. 3 Digital Crunch. 11 Indra Secret. Vad som på förhand var den knappa favoriten som sen blev omsprungen procentuellt av Coldbone fixare. Det handlar om Indras Secret som tillsammans med Per Lennarsson vinner den sjätte avdelningen på V75-spel. Ja, så mycket fin ut idag. Per Lennarsson som vi alla vet är väldigt duktig kusk och Robert Berg då, som tränar hästen är ju fantastiskt duktig att träna. Men jag tyckte hon såg fin ut idag, flöt bra på förna och jag var inte riktigt säker på att ofta behöver de här hästarna lite fäste under hovarna. Ja, men hon såg väldigt fin ut idag och vinner i budsäket. Det här var gott om kraft igår. Vad säger de Indra Secrets prestation, Eskild? Ja, mycket bra. Hon är ju stentuff, precis som Stefan säger och hon kom ju sakta men säkert under slutvarvet och vinner väldigt säkert. Nu åtta, Infinitus 2, jag hade problem med stilen in på upphoppet men Kistman fick hästen i rätt gångart och så avslutar han bra. Tycker jag att Digital Crunch gör det bra för han är där i Kopi som också med på pall. Jag måste säga en sak jag såg nu precis här. Kolla på Per Lennarsson som är högerhänt. Den här mannen sprang väl antagligen tog lite högertöm genom sista kurvan.
Då tar han, nu byter han hand med körspöet och har det i vänster hand. Jag kan i alla fall inte ens torka med rumpan med vänsterhanden, så att det är bra gjort att kunna byta körspö i hand som Per Lennartsson gjorde där. En liten delikatess. Förstår precis vad du menar, Stefan, för jag är fullständigt handikappad i min vänsterhand. Jag skulle jag bryta högerhanden, då skulle jag ju ta någon som tog hand om det. Ja. Då är det ändå kanske. Skriva, kasta en boll, ingenting fungerar. Från en vänsterhänt tillfälligt då, till en annan, Björn Goop är ju vänsterhänt. Här har han väl ett vägval ändå. Han väljer att sitta kvar Eskil i andra par utvändigt. Ja, han har ryckt på en stark häst, nummer 14, Kennedy. Och cool på hon så seg ut i det här läget. Sen så rycker han det norska huvudlaget om en bit och får lite grann svår på honom. Så jag förstår upp Björn Goops var i det här läget. Och Per Lennartsson, han glider ju fram i tv-span. Lägger ingen spel utan sakta men säkert, och i det här läget så känns det som att, ska man säga, att Per Lennartsson att köra hela fältet, Stefan? Ja, han kör väldigt lugnt och samlat här, och han kastar inte lasset, utan han vet att han har en häst som det gäller att köra felfritt med. Då går hon ända in i mål, och jag tror att han känner sig ganska segerkonfident här. Vi är välkomna på hemtittarna också, samtidigt som vi kan notera att det är båda hade så mycket krafter kvar så han puttade till och med undan hjälmöverdraget på Adrian Collini framför för att han så gärna ville förbi. Ja, han led konstigt. Jag var inne på spikar i båten hela veckan, men han led ju väldigt negativ Björn Goop runt honom. Han körde ju också därefter, men hästen såg fin ut, tycker jag. Vi ska få ett resultat.